Tjena! Dags för MMO-dags igen med Tobbe. Idag så ska vi spela Guild Wars 2. Och som ni ser här så finns det fem olika ras eller klasser man kan spela som. Och jag kommer då spela som människa. Jag brukar köra som människa i spel. Det varför vet jag inte, men... Och här ser ni lite olika klasserna. Jag kommer köra Necromancer. Och Guild Wars 2 har faktiskt ett fint system när det gäller hur hög man vill vara. Ja, vilken sorts kropp man vill ha. Man kan vara så jävla biffig. Biffig, hårig, jättesmal, äcklig. Det finns jättemycket olika. Och det tycker jag är väldigt kul just i ett MMO. Att man faktiskt kan variera sig lite. Så inte alla ser likadana ut. Det kommer finnas, jag kommer nog nämna fler spel sen. Snacka om fler där jag faktiskt, där karaktärerna är helt kass. Som ni ser här så finns det även olika ansikten. Vissa ser för jävliga ut. Men man kan customisa jättemycket. Men jag kör på denna looken här. Och... det blir jättebra. Då startar vi. Ja, här är vi. Människornas första område. Det regnar räligt. Och det är dags för lite äventyr. Jag tycker väldigt mycket om Guild Wars 2 för ändå säga. De kör på en väldigt annorlunda spelstil. Men det funkar väldigt bra ändå. Och som ni ser så har man väldigt lite skills. Men det kommer inte vara så genom hela spelet. Man låser upp lite fler skills. Och sen är det också så att man kan byta vapen. Och då är det så här att vissa vapen har vissa skills. Så ja, det är bara att välja de vapen man gillar bäst och köra på med det. Så ja, som ni ser här så människorna har väldigt stort problem när det gäller kentaurer. Grafiskt så är det, ja, det är helt okej. Okay. Jag skulle säga att det är ett rätt snyggt MMO för att vara just ett MMO. Jag har kört mycket värre. Och det har faktiskt väldigt fina miljöer. Det beror på, och sen varierar väldigt mycket på vilken ras du spelar som. Och då menar jag verkligen mycket. Alltså det är norn, så är det till exempel uppe i norrskogarna. Människorna är det mer stora fält. Och Azura, då är det mer lite halvtropiskt. Så det varierar väldigt, väldigt mycket. Så det finns väldigt fina miljöer att kolla på. Cutscenesen så att säga är väldigt, de är, jag vet inte, kanske inte de snyggaste, men jämfört med många andra MMO där man bara sitter och kollar på text så skulle jag säga att detta är ändå mycket roligare. Och som ni ser så är det ju faktiskt väldigt fint. De är väldigt fint utformade och bra röster och rätt så intressanta karaktärer. Kanske inte riktigt som BioWare brukar ha, men det är väldigt bra ändå för just ett MMO. Och när det gäller quester i spelet så fungerar Guild Wars 2 rätt så annorlunda än mot vad vanliga MMO gör. För du har ju i sig din main quest, där finns ju mer som en story. Medan de andra är det mer att du hittar dem medan du är ute, det är mer events, det är mycket mer typ att typ hjälp någon kille som du hittar. Alltså inte så mycket sådana som vi säger till exempel i andra MMO där man går till en kille som snackar i byn och gå och döda fem fiskar. Exempel, utan det är mycket mer fria quester man ska säga. Men det funkar faktiskt bra och mycket bättre än man tror när man först testar. Och gillar du att göra mycket mer än att bara questa så har Guild Wars 2 likt många andra MMO mycket annat att erbjuda i form av gilder, crafting och allt sånt där. Och gilderna funkar väldigt speciellt också för du kan uppgradera väldigt mycket i din gild. Och till exempel göra så att du får en guild storage. Du kan göra så att dina members får mycket mer XP och sånt där. Så det är väldigt fint just med sånt. Om man gillar att trixa med sådana grejer. Och överallt, känslan så att säga i Guild Wars 2 är väldigt härlig. För de har gjort så att de har tagit väck så att de flesta monster och mining, ja, stenar eller vad det nu är för något, att de är inte unika för varje spelare. De är unika för varje spelare. På det sättet att alla kan mina dem. Ni kan vara fem stycken som minar samma sten eller som dödar samma monster utan att det påverkar vem som får looten och så har det gjort att det är en väldigt fin känsla i Guild Wars 2 jämfört med många andra mod där man slåss om allt. Så det är verkligen, jag rekommenderar det att testa det, och förutom att det är sådana väldigt nytestande idéer som jag verkligen rekommenderar att ni testar just därför så är det även gratis att spela. Det kostar en gång i och för sig. Men det är inte särskilt mycket och då har du tillgång till väldigt många timmars speltid.
Och jag menar, det finns, du kan döda hur mycket som helst, känns det som. Jag menar, det är kentaurer och allt. Liksom, det finns även undervattensvarelser. Man kan slåss under vatten, ja. Just det, ja. Massa sådana nymodigheter. Så absolut att ni ska testa det. Men detta var allt för mig idag, och skulle det vara så att ni vill se mer av det så kan ni kolla, vi har en video sen innan där ni får se lite mer gameplay på ett annat ställe. Men till dess att vi hörs igen så får ni ha det jävligt bra. Och glöm inte att fortsätta spela och kolla nästa veckas MMO-dags.